Hallå på er gubbar. Jag har tagit på mig den fina äran och dra den här julrassen som Stefan Henriksson gjorde. Det är rätt att ha i bakgrunden när vi spelar. Det är glada att det är över. Alltid gott när julen är slut. Ja, god fortsättning. Tomtar och troll. Vi kör. Vi blev 49 gubbar. Ska skriva live här också. Så ni vet att jag kör. Jag har plockat in alla 49 namnen i random. Vi ser det där. Där är vi. Allihop. Stenen på första. Och Stefan Henriksson. Bra om jag står rätt där. Henriksson på sista. Eftersom han gjorde den här resen. Jag tycker inte mer än rätt att han får vara med. Sen har vi ett Excel-ark med alla vinsterna där som jag har satt i den ordningen som vi har sagt att vi vill dela ut dem. Jag bestämmer nu att vi drar inte om någonting utan det hamnar där det hamnar och sen så på egen fri fin vilja dumpar man till nästa gubbe om det är så att man råkar få sina egna kort uppåt eller ner och tycker eller smak. Det handlar ju bara om den goda viljan att ge något. Om inte någon misstycker så gör vi så. I alla fall för Stefan ordna med det. Ska vi se. Random sa vi. Hur många gånger skulle vi göra random då? Ja, han skrev det. Vi kör random 3 gånger. Det blir timestamps 2 och 3. Självklart. Klockan är nu i Karlstad 12:15. Så vi kör. Igen. Och 2. Timestampar vi den där rackaren. Men så. Timestamp där. Han säger 11. 11, 15, 45. Tolv, 16, 25, current time, en timme om att göra, så att det stämmer. Tar vi random för tredje och sista gången. Så, Ulf Hedberg överst och Daniel Sandahl längst ner. Får vi se vad detta blir för utkast utav det här då. Jag ska bara ta och göra timestampen först så ska vi kopiera in den i listan. Så. Sen laddar jag upp videon självklart. Tar vi alla namnen här.
Tjoflöjt. Nu har vi Excel. Ska vi vara högst upp i den listan också. Det blir lite lättare. Så. Och så klistrar vi in där. Så. Kul. Min rinnauto gick till exempel till Erik Persson. Det är kul. Vi som har delat ut kort på random får ju se till att personerna i fråga får det här också. Ska vi se om jag kan rida kameran här lite. Där har vi listan. Jag lägger upp listan självklart i tråden sen efter att jag har kört upp videon. Men överst där är Ulf som plockade lunkan 49x'an. Kul idé. Själv blev jag utan kort. Jag hade inte räknat med att jag skulle få något heller, så att mest i såna här tider är det mest roligt att ge. Jättekul grej, Stefan. Uppskattar det som fasiken. Här är listan. Den skickar till Stefan självklart. Och så han har den verifierad. Men ja, som sagt var. God fortsättning. Så hörs vi och ses vi. Hej med!